Hejsan, jag är imorgon och jag, mamma och pappa och Ida till Ullared ju. Och jag är en fanträff klockan 2 i sminket. Men jag tänkte bara säga så här, jag vill hemskt gärna att ni skickar bilderna som ni tar med mig till min mail. Min mail är misslisabell@gmail.com i länkbeskrivningen. För då kan jag lägga upp dem på bloggen. För jag tycker det är väldigt kul att få bilder, fanbilder som man tar tillsammans med. Så ifall ni åker till Ullared imorgon för att träffa mig, för fanträffen, så ifall ni tar en bild med mig, snälla skicka den till min mail så jag kan lägga upp det på min blogg. Ja, nu bara vill jag säga, så ja, jag är väldigt taggad för imorgon. Och jag ska redigera del 2 av frågestunden. Det blir bara 2 delar eftersom att jag fick med många frågor, men också att jag fick massa som var likadana. Så ja, men det var bara det jag vill säga, så vi hörs. Hejdå!